Under en lång tid har vi genomgått en pandemi som påverkat oss på olika sätt. Och det vi kommer att prata om idag kommer att handla om ensamhet och vi ser att ensamhet har ökat under den här pandemin. Inte minst bland våra äldre, vi ser det i vår äldreomsorg, men vi ser det också i den yngre generationen. Detta avsnitt kommer att handla om ensamhet och bakom mig har vi byggt upp en studio där vi alldeles strax ska få träffa vår moderator och lite personer som finns med som också kommer att prata om den upplevda ensamheten. Varmt välkomna! Ja, välkomna hit då till nästa avsnitt i den här serien om psykisk ohälsa och olika vinklar på det. Idag ska vi då, som ni hörde fokusera på ensamhet och vi kommer röra oss från ungdomar och upp till äldre och prata lite om hur, vad, det, vad ensamhet betyder i olika åldersgrupper och också hur Götene kommun jobbar med det. Men vi börjar som sagt med ungdomar och då har vi med oss Jytte Riksman Svantesson som är chef för Ungdom och fritid här och ja, hon kommer berätta lite om vad ensamhet är och också hur Götene kommun jobbar med ensamhet och framförallt ungdomar. Sen har vi också två gäster som kommer komma in som är mer ute i verksamheten i den här delen. Och sen när vi klara med den delen, så det är ganska mycket i det här avsnittet, då går vi över och pratar mer om äldre och hur, hur, hur Götene kommun jobbar kring det. Så välkomna till det här avsnittet och framförallt välkommen Jytte och varsågod och kör en liten presentation. Tack. Ensamhet. Det finns ofrivillig ensamhet som har börjat bli ett växande problem för folkhälsan. Att ensamhet har ökat beror på flera orsaker. Det kan vara den ökade psykiska ohälsan, sociala medier, men det kan också bero på stress i skolan och stress på fritiden. De flesta tycker faktiskt att det är ganska skönt att vara ensamma ibland. Man får egen tid, man får vila och fundera och göra roliga saker. Det är också ett sätt att ta hand om sig själv. Och hur mycket hur mycket du trivs på att vara ensam, det beror på hur du är som person. Det är väldigt olika. Men ensamhet kan också bli ett problem, om du själv inte har valt att vara ensam. Du kanske känner att du saknar relationer som du egentligen vill ha och du känner att du inte har någon att dela dina tankar och funderingar med. Du kan känna dig ensam fastän du är omgiven av din familj, eller av dina kompisar, för du kanske känner att du passar inte passar in. Att ingen förstår just dig. Ett första steg man kan göra då, det är faktiskt att chatta anonymt med någon på Tjejzonen eller BRIS. Man kan ibland behöva lite mer specialiserad vård, till exempel på ungdomsmottagningen, eller på UMO som finns på nätet, eller så kan man vända sig till sin skolsköterska på skolan. Om du behöver hjälp att bryta den ensamhet du har så tycker jag att du ska ta kontakt med skolsköterska eller lärare på skolan. Du kan också kontakta ungdomsmottagningen i Götene kommun. Men du kan också kontakta våra fritidsledare och våra fältare. Ensamhet bland unga. I Götene kommun så gör vi årligen en enkät bland unga på fritidsgårdarna. Och det vi ser i enkäterna är att det är väldigt få som känner sig väldigt ensamma. Vi försöker fånga upp unga på skolan och på fritiden. Vi erbjuder mindre gruppverksamhet utifrån intresse och efterfrågan. Det kan vara skate, gaming, bakning, friluftsliv. Olika saker utifrån ditt intresse. Vi jobbar också förebyggande och främjande på Fritid Vi har öppna mötesplatser, fritidsgårdar. Vi jobbar med fält. Då vi är vi ute och fältar på kvällar och helger och på skoltid. Vi har café på Lillistenskolan Där kan du komma till oss. Och vi har rastaktiviteter. Vi har också digitala mötesplatser och Vi har också kontaktuppgifter och finns på sociala medier. Vi jobbar med gruppverksamhet, men vi jobbar också med större arrangemang. Fältfritidsledare. Vårt mål är att de ska skapa ett tryggare samhälle här i Götene på kvällstid för våra ungdomar. Men deras arbete är mycket att jobba främjande och förebyggande. Vi jobbar med att skapa goda relationer med våra ungdomar. Arbetet varierar allt efter behov och efterfrågan. Så förändrar vi vårt arbete. Vissa perioder är fältarna mycket på skolan. Eller så finns vi på sociala medier och på nätet. Fältarna är ute på kvällstid och nattvandrar även med våra föreningar. och Ibland så öppnar vi upp för extra fältcafé. Om du är orolig som vårdnadshavare, eller nära anhörig eller som vän till en ungdom och vill veta mer så tycker jag att du ska kontakta oss. Vi finns på Götene kommuns hemsida under ungdomssidan Fritid ungdom. Vi finns på sociala medier, på Facebook och på Instagram. Där kan du kontakta oss och vi har alltid ett aktuellt telefonnummer där man kan nå de som är ute på fältet. Tack så jättemycket Jättespännande och lärorikt att få veta mer om hur Götene kommun jobbar med ensamhet hos unga och ungdomar. Den första frågan som jag, som jag tänkte på under tiden här det var, så om man är ensam så, så är det ju också lätt att man får lite sämre självförtroende och kanske inte vågar komma. Det fanns ju mycket saker man kunde göra här. Och hur, hur jobbar ni med det? Hur, hur gör man då? Jag tänker att ett första steg, eftersom att eh, vår personal finns på skolan till exempel, så ser ju personalen, är ju utbildad och har ju ett ganska tränat öga, man ser om någon går ensam, man ser om man är lite utanför. Vi tar ju ofta kontakt med ungdomarna, sitter och pratar lite, tar en kopp kaffe, hänger lite ihop med ungdomarna också, och sonderar lite vad som är på gång. Och då tänker jag, för en del i det här också måste ju vara att man, att man kanske hjälper dem hur de ska som blir, kanske hittar rätt socialt och så vidare. eller för, På något sätt är det väl hjälp till självhjälp tänker jag mycket man jobbar med. Så det måste vara mycket psykologi i det här? Ja, det handlar ju om till exempel som de här grupperna vi har. att Man kanske har ett intresse och så upptäcker man att det är fler som har samma intresse. Och så kan man få nya kompisar den vägen. Det är inte alls säkert att man har just sina kompisar i sin klass eller i den gruppen man är, utan att utifrån ett intresse. Så därför ser vi att det är väldigt positivt med de här mindre grupperna vi har och där ungdomar själva är med och styr vad det ska innehålla. Ja, det låter ju jätteklokt. Och sen så funderar jag på det här, du pratade lite om föräldrar och så här. Du, du nämnde det lite grann att de skulle kunde kontakta er och så vidare. Men om man börjar liksom innan man kanske kommer dit, att man söker kontakt med, med Götene kommun. Hur, vad, tänker du, vad har du för tips att ge till föräldrar som, som upplever det här? Mitt tips till föräldrar det är att eh, Ta en kontakt med oss. Vi har ju både mejl och telefonnummer. Man kan också skicka ett meddelande via Facebook eller Instagram, vilket väldigt många föräldrar redan gör idag. Och vi kan träffas och ha ett samtal. Ibland även via socialtjänsten så får man råd och stöd och då kommer vi med på ett gemensamt samtal. Och ibland är det rektorerna som är lite bekymrade kanske för en ungdom och då träffas vi tillsammans. Så Vi försöker göra det så enkelt som möjligt för både våra ungdomar men också för föräldrar. Och när man är då i kontakt med föräldrar, vad är det ofta för råd man ger till dem för att de ska stötta sitt, sitt barn i det här? Det jag tänker som vi brukar prata om det är ju att berätta om våran verksamhet och vad vi kan erbjuda. För många gånger så kanske man har en bild av hur ungdomsverksamheten jobbar fast den bilden inte stämmer. Så vi pratar väldigt mycket om våran, hur vi jobbar med trygghet och hur man ska känna sig liksom trygg och säker när man är hos oss. Men också man får träffa våra vår personal, våra fritidsledare för att då får man ju den här relationen lite, ja ja men det här känns som bra personer och, jag kan... och, och då är det lättare också att, att berätta för sin ungdom hemma kanske att det här tycker jag du ska gå på, eller man kan följa med och ibland så träffas vi också när vi inte är öppet så man får se lokalerna tomma så att säga utan ungdomar i, för att känna sig trygg och säker. Så vi har många föräldrar som har varit i vår verksamhet och kollat hur det fungerar. Så det, man är jättevälkommen att kontakta oss om man undrar hur verksamheten hur verksamheten är och hur det ser ut. Ja, det, låter ju, ja, men det låter jättebra. Innan, vi ska ju snart få in två stycken som jobbar i verksamheten, ja. en, en fritidsledare och en teamledare. Men innan det så tänkte jag en sista fråga. För att jag upplever nu när jag ser din lista på saker som Götene kommun gör och så, det man kanske läser i media och så där, det handlar ofta om att vi har lagt ner alla fritidsgårdar, det är inte öppet längre, det stackars ungdomar har ingenting att göra. Hur, hur, hur ska vi se på den bilden, vi som inte är inne i det här? Den bilden tycker inte jag stämmer i Götene kommun. Vi har ju fritidsgårdar även i våra ytterområden i våra mindre samhällen. Så att vi har ju öppet flera gånger i veckan. Och vi anpassar också våran verksamhet väldigt mycket efter det behovet som finns. Så vi kan ställa om med ganska kort varsel om vi behöver. Så att jag tycker att man satsar mycket på, på ungdomssidan här i Götene kommun. Och, så det är ju inte bara här i själva centrala göten, det finns ungdomsgård eller mötesplatser utan vi har ju det på flera olika ställen i kommunen. Så att, eh... ja, det låter ju jättebra. Ja. Ja, men, tack så jättemycket Jytte och du står ju kvar här så ja. vi kommer ju ställa säkert fler frågor till dig. Här. Nu ska vi då ta in två som jobbar i verksamheten och då har vi med oss Dennis Mann som är fritidsledare och också Katrin Lunnerhag som jobbar som teamledare. Välkomna Dennis och Katrin. Jag tänkte börja med dig Katrin. Du jobbar ju som teamledare inom Göteborgs kommun och Ungdom och fritid. Vad gör man då? Hur fungerar ditt arbete? Ja, vi är 11 stycken fritidsledare som jobbar mobilt så att vi är runt om i hela kommunen. Det är vi som är fritidsledarna, de kommunala fritidsledarna i Göteborgs kommun. Och vi har olika professioner, eller olika uppdrag i, som fritidsledare så Några är inriktade mer mot fält och några är mer mot direkta verksamheten ute på fritidsgårdarna. Eh, någon har friluftsliv. Och, ja, det kan se lite olika ut. Och, och De här sakerna ni gör, du nämnde friluftsliv, och liksom, det är ju ganska st stora teman. Så att säga. Vad gör man lite mer specifikt då inom de här olika enheterna? Eh, när det gäller friluftsliv då kan man ha ungdomar som man ut har gruppaktiviteter. Man kan tälta och man kan ha hike, men även det här bara sätta sig vid en eld en kväll och nu går vi ut och chillar och pratar lite. Och, eh, ja. och när det gäller de andra, när vi har mötesplatserna öppna så de kan bestå av att spela vanliga spel. De kan, vi har datorer. Vi, ja, man kan komma och fika en stund. Det finns, Man kan göra lite av varje. Jag tänker på det när det gäller ensamhet och så. Hur, hur tänker du kring de frågorna liksom, när du jobbar med ditt team? Och så? Hur, försöker, hur, hur pratar ni om det? Hur fångar ni upp det? Ja, Vi försöker att all vår verksamhet ska bygga på trygghet. Man ska komma till oss och känna sig trygg och ha tillit till oss vuxna som finns runt omkring dem. Och vi har en samsyn som fritidsledare och vi vill ju att de som kommer till vår verksamhet känner samma samsyn. Att när man kommer innanför de här dörrarna eller när vi träffas i skogen och har någon verksamhet eller när vi gör något annat så, så är vi här på samma eh, regler. Liksom. Att vi, man, man bemöter varandra trevligt och vi kan prata och vi kan öppna oss och att man eh, tänker lika på något sätt. Mm. Ja, så ni jobbar en del med kulturen och liksom hur man är med, med, med barn och unga och liksom, så att de vågar ty sig till er eller ställa frågor? Eller vad det nu är. Ja. En sista fråga, Katarina. Jag, tänkte på, jag antar att man blir lite av en projekt, projektledare också som styr upp olika aktiviteter, eller hur, hur, hur jobbar du med det? Ungdomsverksamhet i hela Sverige är ju under ständig förändring. Och eh, även vi i Göteborg hänger ju på den vinden, så att säga. Så att, vi jobbar också utvecklande hela tiden och försöker hänga på den ungdomstrenden som är så att eh, alla är sina egna små projektledare. Fast vi har ju ett gemensamt mål som vi går mot. Så att som Dennis är nu som eh, är mycket för skate och graffiti och liknande. Han har ju sin egen liksom, verksamhetsprofil eh, som han jobbar mot och fältarna är, jobbar ju mer åt fält, fältandet och så jag kan tänka att det är mycket, mycket små projekt hela tiden och att man liksom försöker samarbeta. Jag tycker det låter väldigt klokt också det här med att man har olika profiler också beroende på vem man faktiskt är som fritidsledare och vad man själv har för intressen. Mm. Men ni pratar just om det, jag tänkte på det, Jytte, du sa ju också det just det här med intressen, att man försöker liksom fånga in barn genom att de hittar sina gemensamma intressen. Och det är ju liksom det vanliga, någon hejar på en fotbollsklubb och så, det är ett intresse och så vidare. Men just, jag hörde att du hade varit här om dagen, utåkt, om det var igår till och med, och åkt skateboard med en massa barn. Vad var det som hände då? Ja, den här veckan så har vi hyrt en skateboardramp och ställt upp på högstadieskolan här i Göteborg. Och det är syftet att ungdomar ska komma ut på rasten och röra på sig samtidigt som det, vi har en skatepark här som vi jobbar mycket med och ja, skapa intresse. Finns det folk som har intresset? Och att de liksom får samlas kring skateboardrampen var i frågan. Sen hade vi bjudit in fritids. Vi hade även yngre barn som kom och Åkte i parken, eller i, i rampen. Då. Det var jättekul. Ja men då när de, när de är hos er då och, och åker skate och så. Märker du då att det är lättare att komma och prata med dem när de liksom är uppe i något annat? Eller hur, hur känner du kring det? Alltså det, det? det väcker ett intresse på något sätt. Säga, om det står en skate skateboardramp här och så då blir man nyfiken. Man kommer och snackar och så. Även om man inte har intresse av skateboard så kommer man nog tittar. Och det är perfekt då för mig som ledare, fritidsledare, och liksom mingla runt där. För att, några är väldigt fokuserade på just utövandet, några hänger med kompisar och det, är en perfekt, det blir en perfekt arena för mig att mingla och liksom lära känna nya ungdomar, bygga vidare på relationer som jag liksom påbörjat. Ja, mm. ja, jag förstår är att det handlar mycket om relationsskapande och, jag gitt, och du var ju också inne på det. Men jag tänker just om jag, det här är kanske också är en förutfattad mening men man hör ju ofta att det, att det är liksom en väldigt hård jargong ofta bland ungdomar. och så. Hur, hur upplever du det som, som ändå är liksom nära dem i deras värld? Eh, ja, det är ganska hård jargong just nu. Inte bland alla, men eh, bland många skulle jag vilja säga. Det är mycket det är tufft språk och man ska vara lite tuff. Och... Mm. Men så har det kanske alltid varit lite i ungdomsåren. Liksom. Men, men hur jobbar man med det? Jag tycker ändå att det känns som att det är en större medvetenhet om det idag än vad det var när jag växte upp. Då kändes det som att det var accept på det mesta. Uh, hur, hur, hur gör man liksom för att komma åt den delen? För det är också, kan jag tänka mig en del i att man, om man är i en hård värld där det, liksom, det är mycket liksom, hårda ord och så vidare, då är det kanske svårare att liksom, visa sig svag också. Som man kanske måste göra om man är ensam. Hur, hur jobbar ni med det? Och Det kan ni alla svara på om ni har några associationer kring det. Sen. Ja, alltså ett, ett sätt som ledare är ju att visa att ja, men jag kan inte, eller jag kan misslyckas. Liksom bjuda på mig själv på det sättet så att folk kan se att ja, man behöver inte kunna allt eller veta allt eller vara liksom bäst utan ma ma man kan komma som man är. Eh. Och i den direkta verksamheten så skriver vi ju en överenskommelse med ungdomarna. Ja, ja precis. Att de som deltar eller är i vår verksamhet de skriver under ett, liksom ett kontrakt eller en överenskommelse om, om hur vi ska bete oss och hur vi ska vara. Mm. Jag, tänkte, för jag ställde ju den frågan till Jytte innan, men jag ställer den till er också, om, just som förälder då. För föräldrar till ensamma barn kan tänka mig att det är otroligt mycket oro och man vad vill ju sitt barn ofta det bästa. Och vad har ni för tips till föräldrar, ni två som är ute i verksamheten? Samma fråga som jag ställde till Jytte. Vad tänker ni kring den frågan? Ska vi börjar ja, med dig Dennis. Ja, ja, men, eh, ta kontakt med oss. Alltså liksom fråga vad gör ni, vad händer? Eh, är det något för min ungdom? Absolut. Och är det så att din att du inte tror att det är något för din ungdom, så är ju vår verksamhet är ju flyttande. Den är ju anpassad efter behovet just nu. Och är det ungdomar med visst behov så liksom blir ju verksamheten deras behov. Ja, Men hur får man reda på vad ni har för aktiviteter på gång då? Eh... Ja, vi har ju en hemsida och sen är vi aktiva på sociala medier, Facebook och Instagram. Vad, är, vad, hur, vad ska man söka på, på sociala medier för att, för att liksom se vad som händer? Ja, vi lägger ut varje dag vad vi gör och vart vi befinner oss. Och, eh, men vi har också veckoschema. Vi, det är inte bara sådär direkt här och nu. Utan vi har ett veckoschema som kommer ut på måndagar. Men är det kontor då på Facebook? Vad heter kontot? Ja. Det är Gotene Ungdom. Ja. <laughs> så liksom, ja, ungdom. <laughs> ja, söker ja, man på Götenes alltså, Ungdom så kommer man in på ja, våran ja. sida. Ja. Instagram har vi ju ungdom Gotene kommun. Och eh, Instagram är lite mer dag till dag. Facebook är lite mer veckouppdateringar. Men sen är det ju kopplat emellan så det vi lägger ut på Instagram kommer ju även ut på Facebook. Nu är det inte så mycket ungdomar som använder Facebook men desto mer föräldrar. Så det är ju perfekt om man vill gå in och kika lite. Då ser man veckoprogrammen. Inte så mycket över hela terminen så utan det är väl lite här och nu. Men om man frågar så är det bara att hur av är det Ring eller skriv. Vi svarar så fort vi kan. Vi vill gärna att folk ska höra av sig. Jag, jag tänker på det också, ni är ju nära de här ungdomarna och vissa så upplever ni säkert att de är ensamma. Och man... Hur, jag tänker dels att ert arbete måste kännas väldigt värdefullt ofta, men hur blir det, tar man med sig jobbet hem ibland också när man tycker att ett barn är ensamt? Eller hur, hur, hur förhåller man sig till det? Ja, ah, det kan ja. Katrin? Ja. ja, det är klart att det kan man göra. Vi är ju, vi är ju människor som bryr oss om vår nästa. Så att, det är klart att man kan ta med sig det hem. Men vi träffas ju... Det är det som är lite med det fina, att vi har ett mobilteam med fritidsledare och vi är så många. Så vi har ju måndagsträffar där vi tar upp allt det som har hänt under veckan. Och så kan vi liksom fördela ut känslorna. Och så på oss alla vi diskuterar och hur vi ska komma vidare. Det är det riktigt tunga saker som har dykt upp, då har vi professioner så vi tar in. Vi jobbar ihop med socialtjänsten ganska tätt, och, och polisen och skolan och, mm. och liknande. så Då tar vi hjälp. Men annars så pratar vi mycket med varandra på våra måndagsmöten. Då. Jag kan tänka just när det gäller ensamhet att, att det kanske är lite svårare att se de barnen. Alltså många som man hjälper kanske har det lite... Alltså man märker att det är tufft. De kanske inte, liksom det är hårt i skolan eller man är sen, man är hemma mycket. Men just ensamhet kan jag tänka är ju lite svå, mer svårläst. Du, du var inne på det också Jytte, att det är också mycket en egen känsla. Man kanske inte ens ser att någon är ensam, men de känner sig ensamma. Hur, hur, hur förhåller man sig till det? det? Är det lite svårt att hitta de här barnen eller, eller unga? Ja, alltså, det beror ju på. Eh, vi har ju samarbete med kuratorn på skolan, så är det någon som de vet om, eh, då är det ju enkelt. Då, för då, kan, vi, då kan vi ha då har vi den kontakten, men är det en ungdom som inte uttrycker det, så är det, då, är det då är det mer man får liksom försöka se det eller märka det. Och sen eh, försöker vi alltid tänka på, när vi pratar om vår verksamhet varje vecka, liksom, vi, vi har ju ungefärlig koll på vad som är behovet just nu, liksom, om det saknas någon form av verksamhet. Alltså, så försöker vi, ju, vi försöker få till den verksamheten, men helst med eh, direkt på ungdomarnas initiativ. Då, men, vi försöker även att få till en bra verksamhet, så vi försöker träffa dem. här. Sen försöker vi bjuda in. Då. Har vi en verksamhet som är riktad mot något speciellt, då marknadsför vi det. Alla vi som är ute vet ju om vad som händer, så vi är ju liksom vandrande reklam... Ja, precis. Så det gäller att ha koll på vad, vad vi gör och vad vi ska göra. Så. Men det har vi ju, mm. såklart. Och lite som du var inne på där, är, vet skolan om att här har vi några stycken som är väldigt ensamma och de behöver vänner och liknande eller finnas i ett sammanhang. Då kontaktar de oss och så har vi en dialog och så blandar vi upp dem och så har vi grupper, gruppverksamhet. Och det kan vara mixade grupper eller killgrupper eller tjejgrupper eller behovsgrupper av intressen där de vill göra. Så att man sätter den ensamma in i ett sammanhang där man ingen vet om det egentligen. Utan det här är, är liksom att vi har mixat ihop och så hoppas vi att att generera till nya vänner. Mm. Ja, så otroligt mycket saker man har lärt sig här idag. Eh, nu ska vi faktiskt vända blicken och titta på ensamhet och lite mer med vuxna. Så att jag vill bara säga tack så jättemycket för att ni kom hit och tack Jytte för din lilla presentation här. Det var väldigt, väldigt kort och kärnfull. Tack för det. Mm, tack. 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 Ja, då har det blivit dags att titta lite närmare på ensamhet bland äldre och hur den kan se ut och hur Götene kommun jobbar med de här frågorna. Och med oss för att reda där har vi Barbro Hallberg som jobbar som frivilligsamordnare på Götene kommun. Så ja, det vill bara säga välkommen Barbro och varsågod. Tack. Jag ska berätta om hur vi arbetar för att minska känslan av ensamhet bland äldre. Och Frivilligverksamheten det är en kommunövergripande, kostnadsfri och icke biståndsbedömd verksamhet. Och jag kommer idag att berätta om två delar, två möjligheter. Det är väntjänst och ringkontakten. Och vi har ju volontärer i samverkan på många fler områden i kommunen, men idag så har vi fokuserat på vad vi kan göra för möjligheter och så kring att minska den här känslan av ensamhet. Och ensamhet, det kan ju vara lugnt och skönt om man har valt den själv. Men för vissa kan ensamheten kännas svår. För en del äldre som mist sina nära och kära så kan det kännas tomt och svårt. Kanske har man mist vissa av sina egna förmågor. Det kan vara nedsatt hörsel, syn, ork eller rörelseförmåga som spelar en viktig roll. Att träffa nya vänner eh, kan ju vara svårt av olika skäl. Men då har vi ju väntjänsten i Götene. Väntjänsten, det är en volontär, en enskild person som ger av sin tid och kraft för att förgylla dagen för en annan medmänniska. Det kan vara en ny vän för en pratstund, en promenad eller sällskap till en aktivitet. Det kan också vara att man som volontär är med och ansvarar för samvaron i en aktivitet. Det kan vara läsestund, det kan vara någon form av café och det kan vara bingo. Och det där med aktiviteter, har vi av många skilda slag. Den här tjänsten har funnits sedan hösten 2001 och vi har faktiskt volontärer idag som har varit med sedan starten så att vi har jobbat med detta i 20 års tid. Alla volontärer har tystnadslöfte och det är jag då som frivilligsamordnare som samordnar den här tjänsten. Och hur fungerar då väntjänst? Ja, sökandet efter volontärer det pågår ständigt. Vi har ju skriftlig information på hemsida och i foldrar, men både jag och volontärerna kommer gärna ut och informerar i olika sammanhang när det ges möjlighet. Och när jag möter någon ny eh, volontär så träffas vi till en första intervju och jag frågar vad man har för intressen och vad man vill bidra med. Om man vill gå på ett väntjänstbesök eller om man vill vara med i någon aktivitet Kanske har man redan en idé om en aktivitet eller någonting som man vill ta upp. Önskan av vänkansbesök det pågår också ständigt. Och det kan vara den enskilde, det kan vara en anhörig, god vän eller personal som hör av sig till mig eh, i denna fråga. Då. Och då försöker jag finna en gemensam nämnare att para ihop och det vet ni, det här med att finna nya vänner. För oss alla kan ju vara lite sådär, man tror att, att man passar ihop men efter ett par träffar så gör man inte det. Och sådär. Så att, det här är viktigt att para ihop. Jag följer med på första hembesöket, jag och volontären. Och så pratar vi ihop oss med den här personen. De får boka in sitt andra möte. Och sen rullar det på och jag håller kontakten och vid behov så justerar vi formen. Och det är ju det här med vänskap som jag sa tidigare, det mognar ju fram och det är värdefullt för båda parter. Vi har också en frivilligcentral för volontären där vi möts för information och samvaro kontinuerligt i grupp. Där möter man andra volontärer och får liksom lite nya vänner på det hållet också. Och vi har även enskilda samtal vi pratar aldrig om uppdragen i grupp, utan det tar vi enskilt med mig. Och eh, nu har jag bjudit med mig Margareta här idag, som är en volontär i väntjänst och hon har varit med om lite olika, både eh, enskilda väntjänstbesök men också i aktivitet och i grupp. Så att, eh, det är jätteroligt att Margareta vill vara med mig här. Hon kommer till oss strax. Tack så jättemycket Barbro. Jättespännande. Och som sagt Margareta kommer ju snart in men jag tänkte innan Margareta kommer in och berättar lite om hur det jobbar som volontär inom värntjänsten mm. så tänkte jag att jag ska fråga dig lite frågor. Ja. Jag tänker just det här med den här frivilligsamordnarverksamheten. Hur, liksom, hur stort är det? Hur många är det som är med? Och hur många är det, hur många volontärer och så vidare? Ja om jag tänker alla volontärer som jag har inskrivna med om man säger som jag har namn och adress till i Götene då, så är det ungefär 115 personer. Och då är det ju uppdelat i lite olika, då, för jag tänker väntjänsten här, då är man som enskild person och det är ungefär 70 personer. Sen har vi ju samverkan med olika pensionärsorganisationer och föreningar och så, så att på det viset så är vi 115. Och sen har jag inte räknat med, vi samverkar ju med kyrkan också och de har ju sina volontärer inskrivna hos sig. Så att vi har många volontärer och det är jätteroligt. Mm. Hur många, om man då tänker, det är ju bara liksom antalet volontärer, hur många är det som liksom är med på de här aktiviteterna Oj. under ett år? Liksom? Oj ja, det, är, det där kan jag nästan inte sätta någon siffra på för att vi har ju just de här aktiviteterna är ju mycket ute på våra träffpunkter och mötesplatser och det är ju över hela kommunen. Så att det, jag har inte någon siffra men det är många. Mm, ja, det låter ju väldigt omfattande. Ja. Om man bara börjar med en detaljfråga då. Hur, hur får man reda på de här olika aktiviteterna som händer om man, om man vill gå på någon ja. så här lite allmän aktivitet? Hur gör man då? Ja, alltså träffpunkterna har vi ju runt om i kommunen och man har ju en hemsida och man har ett program man kan läsa där. Men eh, våran målgrupp, de äldre, är ju kanske inte så aktiva på hemsidan, utan vi har ju foldrar, månadsblad helt enkelt, där det står precis vilka dagar som vissa aktiviteter är. Skickas det ut då, eller? hur fungerar ja, Det Det skickas inte ut på posten eller så, utan man kan hämta det på sin träffpunkt eller på medborgarkontoret eller på många ställen som vi lägger ut månadsblad. Då. Vad ska man leta efter? Vad, vad står det för rubrik på den här foldern? Ja, då, då står det träffpunkten och så står det, vi har ju i Götene Kärlby, Hällekis och Lundsbrunn eh, som är kontinuerligt. Och sen har vi en gång i månaden i Kinnevedum, Hangelösa och Holmesta. Och sen har vi Mötesplatsen som ligger på Götene Äldrecenter också. Så att det finns många foldrar om man vill. Mm. Ja, men det är bra, men det, jag tänker att man ja. vill veta när det händer saker. Ja. Och så, ja. Men jag, jag tänkte, du var inne i början här på, på det här med att man blir ensam kanske för att ens respektive har kanske dött. Så, så. Men jag tänker, hur, hur, hur jobbar man med det? För jag tänker, en del i det här måste ju också vara att, att man kanske måste våga kasta sig ut och vilja prova. Liksom. Inte, hur, hur, hur gör ni då? Det måste vara svårt att nå dem ibland, tänker jag. Ja, det kan nog vara både och. För att det är ju så, ibland är det en enskilde som hör av sig och säger att att jag känner mig ensam och, och finns det någon som kan komma på väntjänstbesök. Men det kan ju också vara en anhörig eller en granne som, som hjälper och, och säger att jag ringer här åt min granne, vi har pratat om det här. Och, och, så där. och det kan på olika sätt och jag kanske kan komma med en folder om väntjänsten eller någon i hemvårdsgruppen kommer med en folder om väntjänsten. Och så brukar jag försöka att antingen göra ett hembesök eller ett telefonsamtal till den som önskar så jag vet, jag måste veta vad den som önskar besöket har för intressen lika väl som volontären, vad den har för intressen. Då. Så försöker jag para ihop det sen. Men det är det jag tycker verkar så, så smart här, så att även både den som är volontär och mm. den som liksom letar efter den som ja. volontär. Det verkar som att det här gynnar ju alla som är med i det här. Ja, det, det gynnar alla. Och, vad som är lite roligt är ju när vi möts på den här frivilligcentralen så, så pratar man ju om kanske vilken aktivitet man är inne i och vi kanske har nya aktiviteter på gång och sådär. Ah, sa inte du var med på det? Jo, men det kanske jag ska prova och sådär. Så en volontär kan ju ha många olika uppdrag eh, och när vi träffas då kontinuerligt så har ju jag med mig också när vi har någon ny aktivitet på gång. Det kanske ja, som nu snart kanske vi ska ha modevisning när det är höst. Och då undrar jag om det är några som vill vara mannekänger och då frågar jag i gruppen är det någon som vill vara med och då kan man svara ja eller nej. För det är väldigt viktigt. Är man volontär så är man volontär. Ja precis, det, man får vara det är med viktigt. om man vill. Ja, jag det förstår vad du vill. Ja. Men du nämnde ett ord, där, frivilligcentralen, vad betyder ja. det? Ja. Ja, vi träffas på tisdagar eh, på förmiddagen och då droppar man in som frivillig och så bjuder jag på lite kaffe och, och någon fika och så är jag med. Och berätta vad som är på gång och om jag har någon som önskar kanske ett besök eller om jag önskar man mannekänger eller om man ska ha någon festlighet ute i Hangelösa, om man behöver någon dit eller sådär. Så det är liksom, så att säga, ja, det är det vi planerar. Mm. Men om, man, om man, känner nu sig lite, man känner sig lite ensam av olika skäl, mm. vad, vad tycker du, vad, är det, vad, är, vad ska man göra? Ja, då tycker jag man ska höra av sig till oss. Och Man kan ju höra av sig till mig som samordnare. Det kan ju vara att man vill ge ett besök, bli volontär eller man kanske vill ta emot ett besök. Eller så kanske jag kan tipsa om någon aktivitet eller någon träff någonstans som man kan gå. Så att, hör av er till mig. Man kan alltid lotsa igenom genom kommunens växel. Så ja, det var man det här. jag tänkte. Om man ja. ringer till kommunens växel, vad ska man ja. fråga efter? Ja, Frivilligsamordnare. Frivilligsamordnare, det är mm. ett långt ord. Ja, man kan fråga, ja, de, de vet ganska mycket här i växeln, så om man frågar om värntjänst eller så, så, ja, så tror de att det är jag och kopplar vidare. Ja, ja men Vad fint. Men det, ni har på några år här och nämnde nämnde värntjänsten, början 2001 tyckte jag mm. det stod. Hur, hur utvecklar ni den här verksamheten? Vad, vad är på gång och vad, har ni, vad gjorde ni förut och vad gör ni mer av nu? Och så där? Om man säger grunden har vi precis den samma, den tyckte vi har hållit i sig under, över tid. Och först så var det väl egentligen de här väntjänstbesöken, att besöka någon hemma. Och sen mer och mer när vi öppnar upp också träffpunkter och så här så, så var man intresserad av olika grupper. Och så här. så att det är väl där i grupperna, i aktiviteterna som vi har utvecklat. Men det måste vara lite svårt där också, för en del kan tänka sig kanske ha svårt att ta sig. Ja. Eller hur, jobbar man, hur gör man då? Ja. Det, det är en helt annan fråga egentligen, att ta sig till träffpunkten. så. Men jag tänker, volontärerna som kommer till mig och, och anmäler sitt intresse är ju kommunövergripande och då kan det vara någon som, som bor i Källby som bli, vill bli volontär. Och då kanske den vill ha sina uppdrag i Källby. Sen kan det också vara så att den som bor i Källby kanske är nere i Göteborg i andra ärenden och säger att när jag åker ner och har mina ärenden då besöker jag gärna någon i Göteborg så det kan vara lite olika det där. Mm. Det brukar lösa sig. Ja, faktiskt. Jag, det ja. låter som att du är en ja. sån person som också löser mycket saker. Det är roligt ja. att höra. Ja. Härligt engagemang. Tycker jag. Ja. Hur, jag tänker snart, nu kommer ju snart Margareta in. Då, ja. som, Margareta Arvidsson in som jobbar ja. inom, eller volontär inom mm. värntjänsten. Mm. Vad, vad, jag tänkte bara innan hon kommer in här, vad tycker du jag ska ställa för fråga till Margareta? Oj då, svårt. Jag tror att Margareta hon har förberett sig väl. Hon tycker att det här är ett gyllene tillfälle att nå ut, liksom, att fler ska engagera sig som volontär. Och jag brukar säga det, det var någon äldre som sa till mig en gång, att livet är egentligen som en stafett. Det är bara olika vem som håller i stafettpinnen. Så är man med som volontär och gör ett besök eller hjälper till på, på någon aktivitet så finns det ju också för den sen när den kanske behöver besöket. Och det vet jag att Margareta är, tycker att vi vi behöver bli fler som kan besöka oss och så vidare. Och som kan hålla i stafettpinnen. Ja, som kan hålla i stafettpinnen. <laughs> ja, tack så jättemycket. Och nu ja. ska det bli kul och spännande att träffa Margareta. Ja. Då. Så att, hon är så välkommen. Välkommen in Margareta. Och nu har vi vår volontär från värntjänsten här, Margareta Arvidsson. Och det fina är att hon har förberett en liten historia som berättar om hur hur hon kom i kontakt med värntjänsten och vad den har betytt för henne. Och det ska bli jättespännande att höra det, så att vi börjar att lyssna på den historien. Varsågod. Tack. Jag flyttade till Götne för tio år sedan. Jag kände nästan ingen och hade bara åkt förbi rätt många gånger. Det var ett stort och modigt kliv som skulle visa sig vara lyckat. Jag gick med i SPF och första kontakten med dem var Seniordagen 2011 i september. SPF bjöd på gemenskap, livsglädje och studiecirklar. Ganska snart fick jag kontakt med Barbara Hallberg och väntjänsten. Jag blev intresserad och insåg att det nog kunde vara något för mig. Så jag anmälde mitt intresse. Det visade sig vara ett riktigt lyckokast. Varje vecka har det en träff som kallas för Frivilligcentralen. Som vi kunde delta i om vi ville. Det var bra för mig. Vi hade trevligt och vi hade väntjänsten som gemensamt intresse. Jag lärde känna Götene och fick vänner. Det var en perfekt inskolning i min nya hembygd och det som hör till den. Vi hade roligt och det var en fin gemenskap. Träffarna betydde mycket för mig. Jag fick också en inblick i åldrandets villkor. Det har gett mig perspektiv på mitt eget åldrande, det här att bli gammal. Det är viktig kunskap. När man blir äldre. Vad är det som väntar? Hur kan man påverka till det bättre? Vad är viktigt? Hur tar man tillvara den glädje som alltid finns i livet? Hur tacklar man svårigheter? Det finns många uppdrag som väntar en volontär. Barbro gör sin möda med att passa ihop tillgång och efterfrågan. Vad behövs? Vad finns att ge? Jag har haft stor behållning av mina uppdrag och det beror på att det funnits en genomtänkt ambition. Barbara är en verklig skicklig samordnare av väntjänsten Jag har haft högläsning för en grupp under en längre tid och jag har alltid tyckt om att läsa, så det passade mig bra. Min grupp gav så fint gensvar. Den fick mig att känna mig välkommen. Det var glädjestunder för både mig och gruppen. Det kanske är den största behållningen, när man känner att man både ger och får. Jag har också erfarenhet av att göra personliga besök. Speciellt en kvinna som jag hälsade på en gång i veckan under ett par års tid. Kom att betyda mycket för mig. Vi blev nära vänner och glädjen var ömsesidig. Där hade Barbro gjort en pricksäker bedömning. Det var verkligen en kontakt, värd att satsa på och som jag tänker tillbaka på med värme. Att få förmånen att finnas till för någon är nog det finaste man kan få här i livet. Det ger mening och innehåll. Min tid i väntjänsten har betytt mycket för mig. Det har gett mig vänner, gemenskap och inte minst perspektiv på mitt eget åldrande. Det är en trygghet att ha det. Om du är intresserad, ge väntjänsten en chans. Man ger så lite och får tillbaka så mycket. Man kan inte ha något mer meningsfullt för sig än att finnas för den eller dem som verkligen behöver någon. Det handlar inte om att satsa så mycket tid, utan mer om att ta väl vara på den man faktiskt har. Jag kan varmt rekommendera Barbara Halberg och väntjänsten i Götene. Vad fint. Tack så jättemycket, Margareta. Ja. Otroligt man fick ju verkligen följa med din, mm. på din väg genom Vänstjänsten och allt det här. Men jag tänkte på det, när, om man nu, för nu tror jag säkert det är många som tittar som tänker att jag måste ju bli volontär inom värntjänsten. Hur, hur gör man då? Barbro, eller hur gjorde du? Ja, för, för mig började det med SPF. Det gjorde det. Och sen i årdagen och sen pratet om värntjänsten. Och sen stötte vi ihop då och så var jag intresserad av att, att gå med och sen rullade på. Och då började vi med besök faktiskt, Små besök du nämnde också aktiviteter, att, vi, att vi vara med på aktiviteter. Vad var det för aktiviteter du var med på? Ja, det var ju den här, nu ska vi se här, den heter, Det här när man träffas, alla volontärer som vill komma. Det är väldigt frivilligt. Och det som är viktigt där, det är ju faktiskt att vi är ju många som är ensamma men har kapacitet. Vi behöver också ha någonstans att göra av vår energi och, och behov av gemenskap med andra människor. Så att det, det är verkligen tvåvägars. Precis, man känner att man får mm. en mening. Och, ja. Ja, men jag förstår verkligen det och jag tyckte du beskrev det så fint där med hela, Alltså du pratade om meningsfullhet och att det kändes viktigt. Och, att, och sen och som jag förstod så hade, ju, så hade ju du också hittat en vän här på vägen, eller flera stycken. Men ja. som, så att det blir också så. Det ja. känns ju verkligen som något mm. fint. Men och sen så funderade jag på då, de andra som du hör inom värntjänsten, volontärer och så, här, var, har de samma bild som dig? Eller är de flesta nöjda och ja, tycker om det? De som är i värntjänsten tycker väldigt mycket om den. Det, så är det. Och en del har ju fantastiska uppdrag som imponerade på mig och som jag ju aldrig skulle ge mig på. Och det var att köra de som behövde komma till läkarvård när de inte hade någon som kunde köra sig, utan var följeslagare alltså. Precis. Så det, det är, så jag förstod väldigt viktig del av det hela. Mm. Nej, det låter ju verkligen som en helt fantastisk initiativ. Vad, vad tänker du, Barbro, när du hör Margareta berätta? Hon är ju ändå, du måste ändå bli ganska stolt och sträcka på dig lite. <laughs> eller? Ja, det, det låter jättefint. Men jag vet ju att, att det Margareta berättar här, det kommer från hjärtat. Det är så hon känner och har upplevt det. Och, och, och jag vet ju de som du har besökt, vad glada de har varit. Och, och de här läsestunderna som ni hade som var liksom... Vad ska säga, det man såg fram emot på veckan, det var på ett äldreboende där man möttes och ni drack kaffe ihop och du läste högt ur en bok och alla satt samlade. Så att, ja. Det är hjärtligt. Min upplevelse är också att kommunen generellt sett, att, att fler bor hemma själva längre. Förut kanske man kom till, ett, det kallades ju ålderdomshem det heter det inte längre, men där man, där man bodde liksom lite tidigare i livet. Men, men nu känns det som att det väntas längre. Så så har behovet av den här typen av, av verksamhet liksom ökat som ni ser det? Det vet jag inte riktigt vad jag ska svara på. För Jag tror att det har alltid funnits. För det är just det här när man, när man mister sina egna förmågor, kanske inte har möjligheten att, att ta sig ut som man har gjort tidigare. Eller det kan vara att ens vänner kanske hörs så dåligt som man kan inte ringa på telefonen för personen kan inte prata ett samtal och sådär. Så och det tror jag alltid har funnits. Det är bara det att vi försöker att, att finna nya möjligheter liksom. Jag tänkte också Margareta, om du skulle lyfta fram något minne eller så under den här... Hur länge sedan var det du kom in i värntjänsten? Det är tio år sedan. Ja, och under de här tio åren, kommer hon ihåg något speciellt minne eller någon, någon sån här grej som du verkligen, oj det här var väldigt fint eller någonting sånt? Ja, det, det är ju den här läsgruppen jag hade. Det, det var väldigt roligt för att de väntade ju på mig. Mm. Det, det gjorde de verkligen. Mm. Vad sen, läste ni då? Man bara får <laughs> vi, läste, vi läste faktiskt eh, Stockholmsskildringen av Fågelström. Den enklare. Det var nog bland det bästa vi valde tror jag. Men annars är det svårigheten att välja någonting som fungerar att läsa. Och jag tror att man ska söka noveller alltså så att det blir avslutat eftersom de har svårt att komma ihåg från gång till annan vad som har hänt. Mm. Men sen en sak i det här som är viktigt att ta fasta på. Det är att man, De gamla börjar ju vara mycket friskare nu än de har varit. Och då finns det marginaler att finnas för dem som inte riktigt, inte riktigt så lyckligt lottade när det gäller deras hälsa. Att, att finnas där. Och att det är ett väldigt bra sätt att åldras på. Att, att uh, kunna ge av sin tid och få av deras tid. Ja, det låter ju jättefint. Så det, det du säger egentligen, det borde ju finnas fler och fler volontärer ja, här över ja. tid. Ju. Det finns väldigt många ja. som skulle kunna. Ja, jättefint. För det är, det är inget märkvärdigt, alltså. det är inte det. Nej. Men jag tänker också nu, om du, nu har jag, vi förstår ju vilket tips du kommer ge, men ändå, liksom, om man känner sig ensam och är äldre, så här, vad, vad, vad tycker du? Hur ska man, liksom, vad ska man, hur ska man gå tillväga, tycker du? Jo, då ska man vända sig till Barbro och så ska Barbro skapa sig en uppfattning om vem man är och sen så söker hon rätt på rätt volontärskap ja. för den personen. Och det är inte risk att, att man känner sig konstig när man kommer på den där första träffen, eller hur? Nej. Ja. Det, det, Nej. det känns välkomnande och ja, oh ja. Oh ja, det känns verkligen. att bli taget på allvar från första stund. Det första jag var, var att jag var hustomte på ett ja. ställe på en, en av avdelningarna på Helena gården och då är jag ju helt grön. Det var väldigt nyttigt, för det blev lite mer så där att ja. känna på. Mm. Det, är något, det, det är något som vi hade en tid som vi tyckte just så där att man kunde gå in som hustomte på ett äldreboende på, på en gård där det kanske bor 10 personer och så fick man se lite vad, vad dagsbehovet var för dagen. Någon kanske ville att man skulle läsa lite tidning eller någon kanske ville att man skulle spela Fia eller det var lite olika så, uppdrag. Det var inte, bestämt innan utan man gick den tiden och då visste de att nu kommer Margareta. Mm. Och så. Mm. Men det, det ändrar sig över tid. Det, det är ju det här behov och efterfrågan. Mm. Men det låter ju verkligen så att ni lyssnar ja. in ja. Vad, folk, ja. vad man vill ha mm. och liksom för att det ska ändå bli någon sorts... Jag tycker det liknar lite det vi pratade om innan med de som jobbar med ungdomar. Och mm. ja. Det är lite samma idé här att mm. man försöker liksom knyta kring intressen ja. och att det börjar ja. där. Och det låter ju som en väldigt smart idé tycker jag. Nej, det, det, är jätte, det finns så många historier. Så att det, vi, alla är vi olika och det, det måste vi tänka på. Men det verkar ju i alla fall glasklart att det, det rätta draget är ju att, vara, att gå med och som volontär i värntjänsten, mm. eller hur ja, Margareta? Det är absolut det ja. rätta. Det, tyck, det tycker vi. Det ger livsinnehåll. Ja, det är fint. Ja. Men vi tackar dig Margareta. Vi ska få höra lite till här av Barbro om Ring. Ringkontakten. Ringkontakten. också, Det ska vi avsluta med. Men tack så jättemycket Margareta för att du kom hit och berättade. Och jag tror verkligen att det är många ute som kommer bli volontärer här så fort de har sett det här avsnittet. Tack! Tack ska du ha. Tack! Ja, och nu ska vi titta närmare på ett nytt initiativ inom Götene kommun som kallas för Ringkontakten. Så Barbro, du får berätta. Vad är egentligen det här? Ringkontakten? Ja. Ringkontakten det är en alldeles ny samverkansform. Och det är samverkan mellan kommunen och pensionärsorganisationerna här. Och den kommer ta form nu under hösten 2021. Det är samtal som kommer ringas från föreningskontoret som ligger vid Göten äldrecenter. Hur fungerar då ringkontakten? Jo, det är volontärer från SPF Seniorerna och PRO-föreningarna i kommunen. Och det är de som kommer vara telefonörer och de har precis anmält sitt intresse. och eh, Margareta som vi lyssnade till här alldeles nyss har också anmält sig som telefonör. Och då är hon med från sin SPF-förening. Eh, volontärerna har ju tystnadslöfte och man har en rutin för vem de kontaktar om personen inte kan svara på sitt samtal. Och det kommer vara ett kort och värdefullt samtal i all enkelhet. Vi kommer ringa helgfri måndag, onsdag, fredag mellan 9 och 10. Och det här är precis i sin linda. Vi håller på Så att starta upp. Det här är liksom starten och det vi erbjuder. Och Sen får vi se, som sagt vad, vilken form som utvecklas. Och det är jag som frivilligsamordnare som tar emot anmälan av den som önskar samtal och i ordning ställer en aktuell telefonlista. Och tjänsten är i första hand för de som inte har dagligt besök av hemvården. Det här är det vi vill nå till, att den som önskar ett samtal av wing känner en omtanke och trygghet i att någon hör av sig kontinuerligt. Och vi börjar nu under hösten och vi får se vart det landar. och Pensionärsorganisationerna är, är verkligen på G och vi gör detta tillsammans. Så att de är glada att jag informerar om det här idag. Så att det, det är alldeles nytt. Ha. Spännande. Mm. Ja, det låter verkligen spännande. Mm. Hur, hur, hur kom den här idén upp? Eller varför, varför kände man ett behov av att det här skulle starta med inkontakten? Vi har haft eh, idéer under flera års tid egentligen om vi skulle kunna starta någon sån här ringkontakt och så där vidare men eh, vi har aldrig riktigt hittat den rätta formen. Eh, så. Eh, och sen eh, var det pensionärsföreningarna nu igen som, som tog upp frågan i vårt kommunala pensionärsråd. Och jag fick i uppdrag också att dra ihop en liten arbetsgrupp. Då. Jag först tittade på om det kunde vara något för oss och jag tänker som så att eh, alla idéer man kan pröva det och så får man ta lite, man får ta liksom lite olika influenser från andra kommuner och så göra det till Götenes modell. Och så startar vi en arbetsgrupp och nu är vi på gång och pensionärsföreningarna är med och som sagt vi har några stycken telefonörer som har anmält sig och nu har vi gått ut med att vi önskar den som vill ha samtalet. Och och vänta på dem som ska anmäla sig, så det är jättespännande. Mm. Ja, för det är så det är, man måste anmäla ja. sig för att... Ja. Man, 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 ni ringer inte bara hur som nej, helst? utan man, man, måste... man får anmäla sig till mig och uh, man får en blankett att fylla i med sina personuppgifter, kontaktuppgifter och där får man också fylla i vilken kontaktperson som vi ska ringa om den inte skulle svara på samtalet. Så att man har gjort upp en rutin för det som alla vet och kan känna sig trygga med det. Och de här uppgifterna förvarar ju jag så att säga på ett rätt och riktigt sätt. Då. Och sen gör jag en telefonlista då, så telefonörerna får telefonlistan till om det är Anna Andersson och Karl Karlsson och så vidare, Och så vilken men måste man ringa dig eller kan man, alltså för att få för komma in och vara med i det här, eller, eller kan man gå in på webben och ladda ner den här blanketten? Eller hur, hur ja, kan man göra? Nu, nu i starten har vi sagt att man, man ringer mig så jag får ett samtal med personen och så får man en blankett att fylla i och så får vi se sen om vi kommer att lägga den på hemsidan. Men informationsfolder och så har vi ju på hemsidan. Då. Just det. Och när du säger dig då, då, alltså, då söker man efter frivillig samordnare- Ja. På ja. Det kommer finnas det en, en hemsida, Ringkontakten, som vi precis kommer trycka på knappen idag egentligen. Mm. Så att det kommer finnas ute. Och sen handlar det om att pensionärsföreningar sprider detta och via hemvården, våra biståndsanläggare. Och, och det är ju så att det sprider sig undan för undan. Så att jag tror att börja med några samtal kanske och så blir det många. Lagom många hoppas vi. Ja. Ja, men det låter ju väldigt, väldigt smart jag. jag. tänker mycket på just det här med ett telefonsamtal, hur mycket det kan betyda. Mm. Alltså, det behöver inte alltid vara att man måste ses, utan det telefonsamtal kan vara nog så viktigt. Ja. Så Det låter väl som ett jättefint initiativ tycker jag. Och sen tänker vi också att vi, vi i det här samtalet kanske kan lotsa om man pratar om att någon är intresserad av någon aktivitet. Att då kan man ha att, att telefonören har liksom lite informationsmaterial och man kan tipsa om vart man kan vända sig och lite så. så att... Men det låter, det låter Jag tycker om ja. det här också, att om man inte får tag i personen i fråga mm. att ni har någon annan man kan ringa ja. då, bara för att kolla mm. läget och så. Mm. Ja. Det... Vi, vi har en klar rutin för det och det, det är viktigt att den som vill ha det här samtalet vet hur det kommer funka. Och om man då sen vill bli telefonör, för det är vilket är mm. ett väldigt fint ord förresten, det ja. hade jag inte hört innan. Hur, hur gör man då? då? Som det är nu så, så är det pensionärsföreningarna då, SPF och PRO som volontärerna kommer ifrån. Så att man hör av sig till sin pensionärsförening och säger att man vill bli telefonör. Så, så vi har det på den biten nu i starten, får vi se. Ja men då tackar vi så jättemycket. Ja. Tack så jättemycket för det här och allt vi har lärt oss på den här ja. korta stunden. är ju fantastiskt. Ja. Och jag tänker att det måste vara många som som har verkligen fått öppningar om man känner sig ensam. Både om man är ung eller om man är äldre. Det känns som att det här blev väldigt givande. Otroligt mycket saker som man har fått förstå tycker jag. Mm. Mm. Så tack så jättemycket. Och med det så är det här avsnittet om ensamhet färdigt och jag hoppas ni håller koll på det. finns ju flera avsnitt i den här serien kring psykisk ohälsa så titta på dem och så återkommer vi i nya avsnitt. Tack! Mm.